Drottning Silvia, 80, går igenom en mycket tuff tid för tillfället efter att hon i veckan fick ett fruktansvärt besked. Hennes älskade svägerska Charlotte Sommerlath har lämnat jordelivet efter ett 60 år långt äktenskap med drottningens bror Ralph Sommerlath, 95. Drottningen var i Berlin när det tråkiga beskedet kom. Silvia fick helt plötsligt ställa in sina inplanerade uppdrag på fredagen då begravningen ägde rum i Belgien. Hon tog ett sista farväl av Charlotte Sommerlath tillsammans med kungen, 78, prins Carl Philip, 45, och prinsessan Madeleine, 42. Kronprinsessan Victoria, 47, kunde inte närvara då hon för tillfället sitter isolerad på Haga slott. Mer om det kan ni läsa om i den här spännande artikeln. Men trots den svåra sorgen måste drottning Silvia blicka framåt och gå vidare. Hon är en enormt plikttrogen kvinna. Trots familjetragedin tvingade Silvia sig ändå i söndags ut på uppdrag igen. Då var kungaparet i Uppsala domkyrka för att delta när två nya biskopar skulle vigas. Att drottning Silvia har sorg blev extra tydligt i den mäktiga kyrkan. Kungligheten såg stundtals närmast förkrossad ut och även kungen var märkbart påverkad av den stora förlusten som familjen nyss drabbats av. Vi får bara hoppas på att kungaparet återfår gnistan och känner sig på bättre humör i framtiden.